Det hade regnat i flera dagar i Mumindalen. Äntligen hade det klarnat upp och nu sken solen över Muminhuset. Mumintrollet vaknade. Han gnuggade sömnen ur ögonen och funderade en stund. Hurra! Vilken fin dag för ett äventyr! Vi seglar till Ensliga ön, ropade han när han kom in i köket. Vi ger oss ut på skattjakt! Åh ja, sa snorkfröken. Jag älskar skatter. Jag undrar vad jag ska ha på mig. Ett äventyr, en sån trevlig idé, sa Muminmamman. Ska vi ta med matsäck? Ja, varför inte? Jag skulle gärna vilja fiska lite, sa Muminpappan. Jag går och samlar ihop min utrustning. Mumintrollet följde med Muminpappan ut i boden. Ska vi ta det här med spöet, sa Mumintrollet. Eller det här? Båda tror jag. Vilken mössa ska jag ta? Sa Muminpappan. Om det blir storm, då behöver jag min sydväst. Å andra sidan kommer jag absolut att behöva min kaptensmössa. Och jag kan inte åka ifrån min höga hatt. Mumintrollet gick och letade rätt på Muminmamman. Hon och lilla My plockade bär. Nu är pappa och jag färdiga för äventyr, sa Mumintrollet ivrigt. Och tänker du göra vinbärspaj? Om du vill så, kära du, sa Muminmamman. Och jag ska göra saft, sa lilla My. Massor. Mums, sa Mumintrollet. Jag går och ser om snorkfröken är klar. Och så gick han.